Dagens seminarium här på Curinova TV handlar ju om reflektion. Och vad är då reflektion? Ja, en reflektion är en del av hur man tänker. Och det är kanske inte alltid så lätt, lite som katten Jansson säger till husmusen, att det kan vara ganska svårt att fundera över saker medvetet. Och det är det som är dagens syfte, att ni och vi tillsammans ska få olika redskap för att använda reflektion. För tänker, det gör vi ju precis hela tiden. Varje dag när ni går upp från sängen, när man tvättar av sig lite i ansiktet, drar upp gardinerna och möts av ett väder ute, så kommer ni automatiskt att se, okej, idag skiner solen. Åh, vilken härlig dag. Åh, jag blir på så gott humör. De flesta av oss känner ju så när vi ser solen. Men vi funderar egentligen inte över varför. Hur det här kommer sig. Det här är en spontan och omedveten reaktion som sker i vårat undermedvetna. Men om man istället står kvar lite där vid fönstret och tittar på solen och börjar fundera på, det är fint väder, det blåser lite idag. Jo, men jag brukar ju hänga ut tvätten när det är fint väder. Jag vet ju att den kommer torka mycket, mycket fortare då. Okej, men jag ska nog hänga ut min tvätt idag. Där har vi gjort en reflektion. Vi har gått tillbaka till våra erfarenheter av fint väder och funderat på vad det här fina vädret kan betyda för oss just nu. Och det är det här som är grunden i att reflektera. Vi blir medvetna om en händelse framför oss eller bakom oss. Över händelsen. Vi lägger en del av våran tid och våran kraft av att fundera på vad kan det här betyda för mig just nu. Och när man läser den här tekniken att reflektera, att bli medveten om sina tankar och sina känslor i olika situationer, så blir vi bättre på att ta till oss ny information och nya färdigheter. Du blir också medveten om hur du interagerar med andra människor. Hur du uppfattas av andra människor. Vi blir bättre på att hantera våra känslor när vi träffar andra människor. Alla påverkas vi av de som finns runt omkring oss. Och vi påverkar ju dem tillbaka. Och den här påverkande faktorn i oss själva är så otroligt viktig när vi till exempel går på en arbetsintervju. Hur uppfattar jag verkligheten under den här intervjun? Och hur uppfattar den andra personen, en rekryterare eller en potentiell arbetsgivare, den här situationen? Och vad kan jag lära mig in för framtiden? Alla människor, oavsett var vi kommer ifrån och vem vi är, har ju ett inre behov av att utvecklas. Att gå framåt. Att lära av det som har varit för att bli bättre i nuet. Och det är det här vi kommer prata väldigt mycket om idag. Men vad är då reflektion egentligen? Ja, reflektion kan ju nästan liknas vid en spegel. Det betyder att vi betraktar oss själva utifrån. Vi blir bättre på att bli medvetna om hur vi framställer oss själva och hur andra uppfattar oss. Vi får en större förståelse för vem vi är och vad vi vill framåt. Men att reflektera är ju så mycket, mycket mer än att bara tänka på en händelse. Trixet med att reflektera, det är ju att bli medveten om sig själv i den här händelsen. Om jag till exempel är på en arbetsintervju och jag upplever att allting går väldigt, väldigt bra. När jag kommer hem sen så vill jag ju fortsätta bära med mig det här självförtroendet som jag har fått under arbetsintervjun. Då måste jag bli medveten om vad jag sa, hur min kropp såg ut, hur jag kände mig. För då kan jag använda den här känslan i andra situationer i livet. Det kan också vara att man har bestämt sig för att nu ska jag springa triathlon. Jag har satt upp det som ett långsiktigt mål. Och min plan för att ta mig dit är inte att ge mig ut och springa 3 mil på en gång.
Min plan för att nå det här långsiktiga målet är att varje vecka gå ut och springa 30 minuter varannan dag. Och när jag har gjort det här i en vecka så kan jag börja tänka tillbaka på hur kändes det när jag sprang? Hur kändes det i kroppen? Hur tänkte jag? Var hittade jag motivationen till att klara av att göra den här händelsen? Ja, du blir nästan som en detektiv på dig själv när du tänker bakåt. Och framförallt när det är flera andra personer inblandade i den här händelsen. Den här dagen eller den här specifika grejen som jag vill fundera vidare på. Hur de upplevde det. För då kan du börja titta utifrån även på dem. Hur mötte den här arbetsintervjuaren eller den här rekryteraren mig? Hur såg hans ansikte ut? Log han eller hon? Var han sträckt i hållningen eller blev han avslappnad? Allt det här kan vi lära oss om oss själva igenom att titta på. Och det är så viktigt att man då inte bara lyfter in sina tankar utan också sina känslor. Hur mycket av våra känslor speglar i hur vi framställer oss själva. Och när du styr medvetandet, när du tittar i den här spegeln, tittar tillbaka på dig själv, så riktar du automatiskt uppmärksamheten till hela händelseförloppet. Tankar, känslor och framställande. Och när du blir medveten om hur du reagerar och agerar i olika situationer, kan vi börja förändra delar i vårt eget grundläggande tänk. Alltså i hur vi presenterar oss själva. Det här är inte alltid oproblematiskt. Det kan krävas en hel del mod att våga ställa sig utifrån och titta på sig själv. Det kanske inte alltid är en jätteskön känsla när man tänker tillbaka på en sån här arbetsintervju. Att känna att oj, jag framställdes nog som ganska osäker. Det känns lite jobbigt att tänka på. Men om du då använder dig av reflektion där du är opartisk inför det här, så tar du till dig det här som en lärdom. Okej, jag var osäker. Innan nästa arbetsintervju ska jag ta tillfället i akt att prata med min coach här på Curnova till exempel. Och träna på arbetsintervjuer. För jag har blivit medveten om att jag blir osäker under en sån här intervjusituation. Jag tränar min coach. Kanske en, kanske två, kanske tre gånger så kommer jag uppleva att jag blir tryggare i den här situationen. Och då skiftar vi perspektiv. Vi byter mindset. Detta för att vi har blivit medvetna om oss själva. Och det här ger ju en reaktion. För när jag blir medveten om att okej, jag var osäker under den här intervjun. Nu har jag tränat på det. Så nästa gång kommer ju de här människorna som är inblandade i en rekryteringsprocess inte att uppleva mig som osäker. För jag har ju arbetat på att förändra mitt beteende i situationer. Och ofta när man pratar om reflektion, alltså titta bakåt i den här spegeln, så kan man ju få den här kanske lite felaktiga uppfattningen om att reflektion, det är bara någonting som sker i dåtid. Det är absolut. Reflektion om något är så otroligt viktigt att använda oss av när vi tittar framåt. Om du till exempel ska göra en annonsanalys. Det här har säkert era coacher på Curnova gått igenom med tidigare. Så finns det ju ett antal frågor som man ska gå igenom innan man skriver och dikterar om sitt CV. Man anpassar det för att matchas in mot den här analysen. Första du ska titta på, den första frågeställningen, det första reflektionsämnet är ju vad skulle en sån här tjänst innebära för mig? Om du då inte tittar bakåt för att kunna använda det här framåt, så vet du ju inte vad du har med dig i ditt bagage som styrker din motivation för att söka den här tjänsten. Det kanske är att du drömmer om en personlig utveckling. Du vill jobba med någonting nytt. Testa ett nytt vägval i livet. Det kanske är det den här annonsen
betyder för dig. Eller så har du jobbat med liknande arbeten tidigare, trivs väldigt bra och du söker nu en stabil inkomst. Ja, då är det här den stora motivationsboosten för dig att skriva det här TV. När du sen börjar fundera över, återigen innan du ska skriva ditt CV och ditt personliga brev, vad är det för kvalifikationer man eftersöker i den här annonsen? Har jag några av de kvalifikationerna? Eller har jag någonting annat som kanske kan matchas upp med det som jag saknar? Om den här annonsen, om det kan handla om en försäljningstjänst till exempel. De söker minst 3 års arbetslivserfarenhet som säljare. Det kanske inte du har. Och då måste du fundera på, vad har jag istället? Vad kan jag ha i mitt bagage som kan användas aktivt som ett argument för att jag ändå är perfekt för den här tjänsten? Kanske argumenterar du med att jag är som ett vitt blad. Ni kan forma mig precis som ni vill för att jag ska bli er optimala säljare. Men om man inte funderar efter, om man inte tar den här tiden att reflektera, alltså göra medvetet, vad har jag i mitt bagage? Så kan man heller inte få den här kreativitetsboosten som det blir när du hela tiden ska tänka, vad har jag som är positivt istället? Vilka är mina personliga egenskaper? Hur matchas de in till den här annonsen? Ja, om man inte då tar tid att reflektera, fundera över vad du har i ditt bagage, så kommer det ju bli ganska svårt att hitta sina personliga egenskaper. Ibland kan man behöva lite hjälp från vänner, bekanta, era coacher på Curinova. Vad är mina personliga egenskaper? Så låser det upp er att våga gå bakåt och titta själva. För alla har ju någon personlig egenskap som är otroligt positiv. Och det är ju det man ska bli medveten om. Vad kan jag bidra med till den här arbetsgivaren? Också väldigt viktigt att ha med i sitt personliga brev. Återigen, tittar vi bakåt, hittar erfarenheter inom tidigare arbeten, inom studier. Så hittar ni de här argumenten som ni använder för att reflektera framåt. Så när man har tittat bakåt och vi ska skriva det här CV:t, vi ska skicka in det här CV:t för den här tjänsten som vi verkligen, verkligen vill ha, då kommer vi att reflektera framåt. När du sen har reflekterat och du har bestämt dig för att jag vill sätta den här tjänsten, jag vill sätta mig ner och fundera över det här, så måste du avsätta gott om tid. Det tar över 60 minuter att göra en stor reflektion bakåt. Och ibland så kan man mötas som coach och ska jag verkligen lägga 60 minuter för att söka ett arbete? Ja, 60 minuter låter kanske ganska mycket och kan kännas ganska mycket så här mitt i stunden. Men om man tänker att den här tjänsten som man söker kanske leder till ett heltidsarbete, en fast tjänst där jag är i 10 år framöver, så är kanske den här timmen inte så mycket. Men tillbaka till reflektion. När du reflekterar, oavsett om det handlar om arbete, om det är något i ditt privatliv, en relation eller en annan privat händelse, så är det viktigt att komma ihåg att när du tittar bakåt så är det din upplevelse, det är din verklighet, det är din förståelse och dina egna erfarenheter som ligger som grund för att du ska utvecklas framåt. Den här grunden, alltså allt det här som vi upplever, är med om och lägger i våran ryggsäck, är ju det sen som styr hur vi agerar. Hur vi gör när vi skriver ett CV till exempel, eller ett personligt brev. Det är det som ger oss inställningen och attityden. Och ibland kan det kännas som att det här som ligger i den där ryggsäcken, ja men det har hänt och det formar mig, men jag kan inte påverka det. Och det kunde inte vara mer osant. För det du kan påverka är inte händelser som sker runt omkring dig i alla situationer. Det händer saker med oss varje dag som vi inte har kontroll över eller styr över. Men det du kan förändra är din inställning till de här händelserna.
Om du till exempel har fått ett nej på ett arbete och det känns tungt, du tar det som ett personligt nederlag, man tar det som kritik mot sig själv, kan du skifta ditt mindset, släppa kritiken och gå till kritiskt tänkande. Och för att göra det här, skifta från kritik till kritiskt tänkande, så måste du vara som en detektiv på dig själv. Det handlar inte om i reflektion att du ska se ner på dig själv, utan det handlar om att du ska få förståelse för dig själv. Att man ska skapa balans, för ur den här balansen föds det kreativitet. Och för att förstå då skillnaden mellan kritik och kritiskt tänkande, så kan man säga att kritik, det är ett ganska negativt laddat ord. Det har vi med oss från ganska ung ålder. Att när man får kritik, då är det, har man gjort någonting som är fel. Man känner skuld. Man kan känna skam. Och det är inte det som reflektion handlar om. Utan reflektion handlar om kritiskt tänkande. Och det här är ett sätt att strukturera och organisera sina tankar. För att få nya perspektiv. Det handlar inte om att du ska säga nej Michaela, du gjorde fel i den här situationen. Det handlar om att du ska våga säga Michaela, gjorde du någonting i den här situationen som du kan förbättra? Det handlar om att våga ifrågasätta sig själv. När vi går på gymnasieskolan i Sverige så är ju kritiskt tänkande en ganska viktig del av samhällskunskapsutbildningen. Vi använder ju det när vi läser tidningar varje dag. För att ibland så ser vi att nej, men den här artikeln, den kan inte vara riktigt sann. Alltså man vågar ifrågasätta. Och precis så kan det vara väldigt bra att göra mot sitt eget beteende och agerande. Och få den här balanserad, ni vet den här vågen man ofta ser på tv. Det är en kvinna som står och håller i två vågskålar. Kan man få den här vågen i balans i sig själv, så blir det så otroligt mycket lättare att göra rätt prioriteringar. Och istället för att känna skam och skuld över en situation, så kan vi börja tänka framåt och lära oss av det som sker. För har man varit på den här arbetsintervjun som man tyckte gick så, vad bra den gick. Det var mitt livs arbetsintervju. Och sen tar det 3 dagar och så får man ett mejl. Tack för ditt deltagande. Vi har valt att gå vidare med annan person i rekryteringsprocessen. Och du använder dig av kritik. Vad tungt det blir. Nu känner jag mig. Jag måste gjort något fel. Och min uppfattning av den här situationen, den kanske inte alls stängde överens med mottagaren. Så det kan bli en ganska nedåtgående spiral. Det kan bli öppningen nästan för en depression. Men går du in med det här matchade kritiska tänkandet, du vänder dina tankar så att det går uppåt istället. Du tänker att okej, jag fick det här brevet tillbaka eller mejlet tillbaka. Om jag då skulle passa på att lära mig någonting av den här erfarenheten, hur gör jag då? Jo, jag kanske tar kontakt med den här rekryteraren eller den här personalansvariga på det här företaget som jag var hos inför den här tjänsten. Och frågar, hej, jag heter Michaela, ringer jag upp och säger. Jag sökte en tjänst hos er och var på arbetsintervju. Tyvärr fick jag inte den här tjänsten. Och jag är så nyfiken på, för nyfikenhet det vet ni va, att alla människor har en viss del av nyfikenhet. Så väck den inom er själva. Ta chansen, tillbaka i alla fall. Jag ringer till det här samtalet. Hej, jag heter Michaela. Jag fick tyvärr inte någon tjänst när jag sökte hos er och jag undrar, har ni några tips på vad jag behöver förbättra? Var det någonting som saknades i mitt CV? Eller var det någonting i mitt personliga brev som inte var med? Eller var det något som gick tokigt? Där visar ju du både för dig själv och kanske framför allt för dig själv och för den här potentiella rekryteraren eller annan person på företaget, att trots att jag inte fick den här tjänsten så bemöter jag dig med trevlighet, nyfikenhet. Jag tar tillfället i akt att säga att jag är jätteintresserad
av liknande tjänster i framtiden. Kanske var det en brist på erfarenhet som gjorde att tjänsten gick till en annan sökande. Och när jag gör det här, när jag vågar ta det här steget, så möter jag den här kritiska tanken där jag har gått neråt med en uppåtgående tanke som blir mycket, mycket större. Du vänder ju det här till en positiv erfarenhet. Du tar ju tillfället i akt att faktiskt lära dig någonting. Och du får reda på vad är det som krävs för de här tjänsterna som jag så gärna vill ha. Hade jag inte motivationen tillräckligt? Jag kanske gick in i det här mötet, i det här samtalet med för lite motivation förra gången. Jag kunde inte fånga den här positiva känslan innan det var dags för en arbetsintervju till exempel. Då har du ju lärt dig någonting inför framtiden. Så du kommer inte att göra om samma misstag nästa gång. Så man skulle kunna säga att reflektion är nyckelredskapet för att komma framåt i sin personliga utveckling när man använder kritiskt tänkande. Tillbaka igen till reflektion och syfte. Syftet med reflektion är att utveckla en medvetenhet inom ett visst område där man vill öka sina färdigheter, där man vill bli bättre. Det kan vara ett yrkesområde, det kan vara inom skolan, det kan vara någonting i ditt privatliv. Kanske har just du funderat på hur du tänker och känner i vissa situationer. Hur kan du ändra din attityd, dina värderingar? Ja, grunden tillbaka är ju dina tidigare erfarenheter. Och det är ju då vi använder reflektion. Och ofta, som jag nämnde tidigare, använder man reflektion vid negativa händelser. Eller händelser där man vill förbättra sig. Men ibland, och jag skulle säga ganska ofta, kan det vara nyttigt att lära sig att reflektion fungerar precis lika bra på positiva erfarenheter eller händelser. Om du gör någonting som du är riktigt bra på och kan fånga upp den här känslan och medvetandegöra hur du gjorde i den här situationen och varför du agerade så i just den situationen, så blir det lättare att plocka upp de här positiva känslorna vid andra situationer i livet. Ett konkret exempel var när jag själv i våras började springa. Och så kan ni veta att jag har aldrig sprungit längre än 200 meter någon gång i hela mitt liv före april 2020. Jag har alltid sett mig som en person som visserligen har tränat styrketräning, men det här med löpning. Jag såg alla de här huttiga friluftsmänniskorna som sprang förbi utanför huset och jag tänkte att jag önskar att jag vore en sån, men jag är inte en sån människa. Nej, nej, nej. Det ligger inte för mig. Jag går mina promenader, that's it. Jag kan inte springa. Det var min attityd fram till april i år. Men så en dag så ville min dotter att följa med ut på en av mina promenader, för jag går ganska mycket. Okej, sa jag. Jo, men visst. Du får jättegärna följa med mig ut på den här promenaden. Och hon upp på cykeln och på med hjälmen. Och vi hann 10 meter ungefär från huset när det börjar. Kan du inte gå lite fortare? Kom igen nu, mamma. Det här är så tråkigt. Ja, okej, sa jag. Jo, visst. Ja, jag kan ju försöka jogga. Jag kanske klarar 200 meter. Men då har vi ju kommit lite längre, lite snabbare. Ja, men kom igen nu, mamma. Så jag börjar jogga. Och har ju under dagen innan haft ganska långtråkigt. Jag jobbade tidigare som arkeolog och historiker och pluggade psykologi och gjorde allt hemifrån. Så jag hade suttit själv hemma hela dagen och var rätt så uttråkad. Allting blev inställt under coronan. Så jag hade väl ganska mycket energi och jag springer på där. Och hon pratar på full takt och jag fortsätter att springa. Tänker inte så mycket på att jag springer, utan jag bara följer med. Och det slutar med att när jag kommit hem har jag sprungit 7,5 kilometer. Det här fanns inte på min världskarta. Att jag någonsin skulle klara av att springa 7,5 kilometer. Men när jag kom hem så fick jag en sån adrenalinboost för att jag hade gjort det här. Helt oförberett. Och då började jag reflektera och fundera. Hur kommer det sig att jag gjorde det här? Vad var det i mig som gjorde att jag klarade av den här uppgiften? Det är en otroligt positiv hälsofrämjande uppgift, absolut.
Men det jag insåg när jag började fundera på hur kändes det i kroppen när jag sprang? Hur kändes det i min psykologiska värld? Vad tänkte jag? Hur motiverade jag mig själv? Och vad blev belöningen av att jag klarade det här? När allt det här blev medvetande gjort, så blev det helt plötsligt inte så jobbigt att ge sig ut två dagar efter och springa igen. Idag springer jag en mil minst 3 gånger i veckan. Och som sagt, för ungefär ett halvår sedan så kunde jag inte springa 200 meter. Och den här positiva reflektionen, när jag medvetande gjorde vad som hände den här första gången jag gav mig ut och sprang, har ju gjort att jag kan bära med mig den här känslan. Även ikväll när det regnar, det blåser, det är mörkt, det är kallt. Jag är inte sugen just nu på att ge mig ut och springa ikväll. Men jag kommer att göra det. För jag har ju fått med mig det här medvetandet. Den här reflektionen om vad det ger mig när jag kommer hem. Och det bär jag med mig in i många situationer. Den känslan plockar jag fram som idag. Det här är mitt första möte på Curinova TV. Jag plockar fram den här känslan av hur det känns. När jag tar sista backen upp till huset. Kommer upp och känner att jag klarar det. In i det här mötet. Så kan ni också göra. Gör någonting som ni vet att ni klarar av. Som ni vet att ni är bra på. Innan ni ska på till exempel en arbetsintervju. Och behåll den känslan. Fundera över den här händelsen. Vad är det jag känner i kroppen? Vad är det jag känner i mitt huvud? Vad är det för positivt som jag kan ta med mig? Man kan använda den här positiva reflektionen in i många andra situationer. Så för dem som tänker att reflektion är bara någonting negativt. Det som man använder vid negativa händelser. Det är helt fel. Jag tycker att man ska använda reflektion mycket, mycket mer vid de positiva händelserna i sitt liv. Oavsett vad den händelsen är. Hur går man då tillväga för att reflektera? Ja, som Albert Einstein så bra säger, att göra samma sak om och om igen och förvänta sig olika resultat, det är galenskap. Hade jag gått ut den där dagen när jag skulle ut och springa, eller när jag började springa istället för att gå min promenad och fortsatt gå, så hade jag ju aldrig börjat springa. Jag hade aldrig orkat att springa, för jag hade ju fortsatt gå i mitt mindset av att jag är inte en person som klarar av att springa mer än 200 meter. Då hade jag ju fortfarande inte klarat av att springa mer än 200 meter. Så det handlar om att skifta ert mindset. Och för att göra det här så behöver ni reflektera. Och reflektionen kan delas in i 3 olika delar. Vi behöver alltså skapa en handlingsmodell för att få den här nya förståelsen för någonting du funderar över. Så steg 1 är att välja ut vilken händelse du vill reflektera över. Vi är med om många händelser varje dag och alla kanske man inte har varken tid eller kraft eller energi att förändra. Men välj en händelse som du vill förändra. Någonting som har hänt som du vill fundera över. Var väldigt tydlig. Du måste nästan skriva ner det här. Ni vet, det här gammaldags som knappt används idag, papper och penna, det är ganska bra. Så fram med papper och penna, iPad eller dator och skriv ner den här händelsen. Skriv ner hur du tänkte och hur du kände. Sätt ett mål med den här reflektionen. Om jag väljer att jag har som mål att jag har varit på en arbetsintervju. Vi tar det exemplet igen och det har inte gått bra. Mitt mål med den här reflektionen är att ta reda på vad jag kan förbättra inför nästa arbetsintervju som jag ska på. Skriv ner. För när du reflekterar kan det dyka upp både tankar och känslor som kan vara lite jobbiga att ta tag i. Och då är det väldigt bra att ha målet med reflektionen tydlig och nedskriven. Så du kan gå tillbaka och påminna dig själv om det här är syftet med att jag tittar på den här andra arbetsintervjun som inte gick så bra. Har du några frågor om den här händelsen? Är det någonting under den här intervjun som du inte är säker på? Som du inte riktigt har fått grepp i? Vad var det som gick fel? Skriv ner frågorna. Vilka problemområden vill du belysa? Till exempel kanske, hur blir jag mer attraktiv inför nästa arbete jag söker? Skriv ner. Behöver du någon kunskap? Behöver du ta reda på mer saker för att göra dig själv mer attraktiv på det här nästa arbetssöket?
skriv ner. Är det några andra personer inblandade? Ja, i det här exemplet så har du en rekryterare som du har suttit med och gjort den här arbetsintervjun. Hur upplevde den här personen den här situationen? Stämmer det överens med min egen världsbild, alltså min egen sanning av vad som hände? Eller behöver jag utmana den här bilden? Ibland kan det vara bra att fråga andra, som en rekryterare eller annan bekant eller din coach på Curinova. Vad behöver jag jobba på? Det här hände, jag har skrivit ner och berättat exakt för dig vad som hände. Vad tror du var problemet den här gången? Vad var det som brast? Om man ska söka där, om vi byter ämne, nu har vi tagit hur man gör för att välja ut en händelse som har hänt tidigare. Men nu ska jag söka ett arbete istället. Det är målet för min reflektion den här gången. Då måste jag ju börja med att fundera över varför vill jag jobba med detta. Återigen, skriv ner tydligt. Varför söker jag det här arbetet? Är det för personlig utveckling? Är det stabil ekonomi? Vill jag byta bana? Pröva på något nytt? Det spelar egentligen inte så stor roll vad det är. Men definiera det för dig själv. Vilka erfarenheter har jag med mig i mitt bagage? Återigen, medvetandegöra. Gå tillbaka. Har jag arbetat med något tidigare? Har jag studerat de här olika ämnena som är kopplade till just det här arbetet? Vad är mitt motiv? Och har ni inte varit inne på jobbpodden, Curinovas egen poddkanal på Spotify, så tycker jag att ni ska gå in och lyssna på det här avsnittet om motivation. För motivation och reflektion, det är som handen i handsken, det hör liksom ihop. Och definierar du din motivation så kommer reflektionen att bli så mycket, mycket enklare. Hur ska jag då möjliggöra för mig själv att jag ska kunna söka det här jobbet? Det måste du fundera på innan du skriver ditt CV och innan du skickar iväg en ansökan. Bör jag göra det som en spontan ansökan? Är det en platsannons som jag ska gå igenom? Behöver jag läsa på om företaget innan jag skickar in mitt CV? Som alltid är att rekommendera. Och vad är det bästa jag kan göra? Och hur gör jag mer av det? Hur framställer jag mig själv utifrån mina personliga egenskaper? Och var väljer jag? Inför det här dikterandet av brev eller CV eller spontanansökan. Vad lägger jag fokus på i mina erfarenheter? I mitt bagage? Är det fokus på tidigare arbetslivserfarenheter? Är det fokus på mina personliga egenskaper? Hur ska jag styra det här för att det ska bli ett så bra redskap för mig som möjligt för att komma närmare mitt mål? Så allt det här behöver man ju fundera på innan man gör själva reflektionen. Det ligger ju som grund för att du ska kunna göra en djupgående analys i ditt eget tänkande. Och när du håller på med din reflektion, då är det återigen, du har kvar ditt papper och din penna och du har definierat vilket område som du vill reflektera över. Och en liten kort not här då. Om du väljer som reflektion, kanske senare idag eller en annan dag, att fundera över varför är jag friställd från arbetet till exempel. Det är min reflektion. Och mitt mål med min reflektion är att komma till arbete. Så kan det här vara en ganska svår, ganska stort begrepp. Försök att smalna ner det. Okej, jag funderar på varför jag är friställd. Okej, det är inte mitt mål. Mitt mål är att jag ska komma till arbete. Vilken typ av arbete vill du jobba med? Du måste definiera ner det här i små, små delar för att du ska kunna göra en handlingsplan lite senare. Men det kommer vi tillbaka till. Så krymp ner det. Jag vill arbeta inom industrin. Okej, då har jag. Det är lite tydligare än att jag vill ha ett arbete. Jag kan dra ner det lite till. Jag vill arbeta inom metallindustrin. Okej, ja, men nu har vi börjat hitta ett tydligt mål. Och vi kan gå tillbaka då. Och fundera på mina tidigare erfarenheter under en anställning på en industri till exempel. Vad bidrog jag med på arbetsplatsen? Vad trivdes jag bäst med? Allt det här använder du i din reflektion. Men tänk på att försöka mana ner det så mycket som möjligt. Och här kan det vara bra att ta in andras
andras tankar om en situation. Alltså våga vara objektiv. Våga se sig själv utifrån. För det är då vi börjar söka de här nya alternativa synsätten. Och det är då vi kan utvecklas. Och det är nog så viktigt att komma ihåg att vi kommer bara att reflektera över vår egen sanning. Och det är det vi måste utmana. Finns det någonting jag kan lära av den här händelsen som jag har valt att reflektera på? Och hur kan jag förändra mitt beteende för att det ska bli positiva effekter för mig i mitt privatliv, inom mitt yrkesliv eller inom mina studier? Det här med reflektion är ett ganska stort begrepp. Och vi reflekterar faktiskt precis hela tiden. Ni vet, vi tänker ju precis hela tiden. Alltså kommer vi att reflektera hela tiden. Men det finns två stora skillnader i vad reflektion är och vad reflektion inte är. Omedveten reflektion skulle jag nästan vilja likna vid reflexer. Det var det här jag började hela det här seminariet med. Att vi går upp på morgonen, nu vet vi, gnuggade bort sanden i ögonen, drog upp patienterna och ute sken solen. Du kommer automatiskt att känna, oh, om du nu gillar solljus vill säga. Det förutsätter jag. Skönt, det är fint väder idag. Det blir som en reflex. Och det kan nästan vara omöjligt att uppmärksamma hos oss själva. Det är då det är så bra att bjuda in andra personer. Kanske en partner som man lever tillsammans med. En coach som kan uppfatta någonting i ditt beteende som du själv inte har lagt märke till. Medveten reflektion är ju någonting annat. Det är ju när vi aktivt väljer att titta på en händelse. Titta i den här spegeln. Och det är det som framför allt leder till personlig utveckling. Oavsett om det är privat eller inte. Och lite snabbt för er som kanske inte är medvetna om vad reflektion, eller vad medvetenhet är. För det är ju lite luddigt begrepp. Så myntades det av en namnkunnig psykolog som hette Sigmund Freud. Och han menade att det medvetna, det är där vi har våra tankar, våra viljor, våra känslor och våra handlingar. Det omedvetna, det är saker som vi är med om, som vi har förträngt bort eller glömt bort, förpassat långt, långt bort i vårat inre. Det kan vara olika trauman, det kan vara händelser i vår barndom som sker så tidigt att vi faktiskt inte kan komma ihåg dem, för hjärnan är inte utvecklad för det än. Det är också där vi har våra drömmar. Och det är ju där vi har de här spontana reflexerna i den här omedvetna reflektionen. Men vi fokuserar idag på den medvetna reflektionen. Alltså det vi väljer att titta och analysera och lägga tid och kraft och energi på. Ibland så kan det uppstå ett motstånd mot att reflektera. När vi funderar på en händelse som är negativt förknippad, så kan vi ibland få upp olustkänslor i kroppen. Man kan känna skuld, kanske tvivel, kanske lite skam. Och det kan vara ganska otäckt. Och då är det otroligt viktigt att vi kommer ihåg att när vi möter oss själva, när vi återupplever olika händelser, så är det i syfte att förändra, utveckla vidare oss själva och lära in för framtiden. Och det är ofarligt. Ibland kan man behöva stöd från en psykolog eller psykoterapeut när det är stora händelser. Men i de här jobbhändelserna som är arbetsrelaterade eller relaterade till studier, så är det något ni kan använda oss coacher till, att bolla den här reflektionstanken. Man kan till och med få fysiska reaktioner i kroppen när man reflekterar. Om jag tänker på en arbetsintervju som gick galet, vi använder det som ett stående exempel idag, så kanske jag får ont i magen. Eller så får jag lite huvudvärk eller det känns lite jobbigt i bröstet. Och så. Och det är helt okej. Det är kroppens reaktion på att du skyddar dig själv mot den här otäcka händelsen. Och det betyder inte att du inte ska reflektera över det. Men att du ska bli medveten om att det här var någonting som jag tyckte var obehagligt i situationen. Och vad kan jag lära mig utav det? Och det som är mest avgörande, det är hur mycket tid, hur mycket energi och hur mycket ord du lägger i reflektionen.
Man kan utveckla sin kompetens genom reflektion. För ibland kanske man funderar på, behöver jag reflektera mer? Behöver jag bli mer medveten om mitt agerande i privatlivet eller i yrket? Önskar jag faktiskt att förändra någonting i min situation? Det är bara du själv som kan svara på det. För du och bara rätten och ansvaret för ditt eget agerande. Det är bara upp till dig själv att förändra din situation. Sen kan man ta stöd och hjälp av alla andra människor runt omkring sig. Men i grund och botten så är det ditt eget ansvar. Och när du har reflekterat över någonting, en egenskap hos dig själv och börjar förändra den, så kan du faktiskt mötas av personer som ifrågasätter det här. För att när du ändrar dig så kommer du automatiskt agera annorlunda mot andra människor. Och andra människor kommer att agera automatiskt gentemot dig tillbaka. Och då är det viktigt att man kommer ihåg sitt syfte. Och att du vågar lita på dig själv och ditt förändrade beteende. Så det krävs en hel del mod att reflektera och göra beteendeförändringar. Dwight Eisenhower säger ju det så otroligt bra. Plans are nothing. Planning is everything. Och han har så otroligt rätt. Alltså man kan ha stora, fantastiska planer. Men gör du ingen planering för att nå målet på de här planerna, så kommer du aldrig komma dit. Och det är så viktigt när man reflekterar. Det är viktigt att du för dig själv definierar vad ska bli resultatet av den här reflektionen. Återigen, tydlig, specificera målet, inte bara nytt jobb utan vilken typ av arbete, vilken typ av inriktning på det här arbetet. Då blir det så mycket lättare att ta sig till mål. Hur vill du göra det här? Är man öppen för studier, kompetensutveckling eller vill man söka på de meriter man redan har? Specificera det för dig själv så kommer det gå mycket, mycket lättare. När kommer du göra det? Lägg upp en tidsplan. Man kan ha en måltid att innan 2021 i juni så ska jag vara ute på en fast anställning. Jättebra det som målbild. Men det blir väldigt jobbigt att ta sig dit för det är väldigt långt dit. Det är ganska många steg och motivationen kommer hinna dala 100 gånger innan du är framme vid maj eller juni 2021. Sätt upp delmål. Denna veckan ska jag för att komma närmare mitt slutgiltiga mål söka 5 arbeten. Jag ska reflektera över 5 stycken CV:n eller arbetsplatsannonser eller vad det nu kan vara. Sätt upp nåbara mål. När du har nått ett sånt här mål. Du kanske hellre vill satsa på att springa maraton nästa sommar. Belöna dig själv. Om du då bestämmer att okej, nästa sommar är det maraton. Jag springer 30 minuter nu. 5 dagar den här veckan. Och på söndagen när du har klarat det här, köp den där riktigt stora bakelsen. Eller ta den där långa skogspromenaden. Eller den där sovmorgonen. Eller kryp upp med ungarna i soffan och käka lite godis fast att det är söndag. Alltså belöna dig själv. För då kommer du att orka komma närmare målet. Och det är det som är så otroligt viktigt. Att vi ger oss själva chansen att orka komma i mål. Kanske behöver du ta 2 dagar och andas. Bara vara i stunden. Gör det. När du har nått ett av de här delmålen. Var ska det här ske? Är du kanske redo att flytta för att få ett arbete om nu det här är syftet med den här reflektionen? Eller kan jag välja att lägga mer av min tid på resor? Alltså till en arbetsplats. Eller vill jag hålla det nära hemma? Definiera var. Och vem ska delta i den här processen? Är det något jag saknar? Behöver jag hotta upp mitt CV lite grann? Ja, det finns ju coacher här på Curunova. Behöver jag stöd och träna arbetsintervjuer eller vad det nu kan vara? Då finns det här för er på Curunova. Det kanske också finns andra studie- och yrkesvägledare som vi erbjuder alla deltagare att få träffa. Som en del i vårt program. Är det det jag behöver? Definiera. Vem behöver vara med i den här processen? För gör man en tydlig plan, en tydlig handelsplan, så kommer det bli så otroligt mycket lättare för er att komma i mål. Så planering och plan, A och O för att kunna komma till slutmål.
målet. För när man är friställd från arbete eller emellan två arbeten så kan man lätt förlora känslan av kontroll. Och när vi känner att vi har inte kontroll över vår situation så är det lättare att man stagnerar. Men genom att göra en konkret handlingsplan, genom att reflektera över dig själv och din situation, så skapar du kontroll över nuet. Och det är då du blir kreativ, produktiv. Och det är då du kommer kunna titta framåt med så mycket mer energi och glädje. Vi använder ju reflektion inom nästan allt vi gör på Curinova. I näran där vi identifierar ett nuläge, reflektion. När vi har ett och önskat läge, reflektion. När vi går igenom hinder, reflektion. När vi har resurser, reflektion. När vi agerar, ja, det är ju produkten av reflektion. När vi återkopplar, vi har reflektion. Så lägg tiden på att arbeta med att lära er att reflektera. Det är en träningssak. Börja med någonting enkelt. Kanske inte gå på det svåra som att nu ska jag reflektera över varför jag inte är bekväm att tala inför 1000 människor, om nu kan vara det. Det kan vara ganska svår reflektionsstart. Börja kanske istället med att varför känner jag att jag inte är bra på att skriva ett CV? Det kan vara en lite mindre uppgift att börja med. Och hur gör jag för att bli bättre på det här? Så använd er av reflektionen. Träna på att reflektera. Så kommer ni vinna så otroligt mycket inför framtiden. Som sagt, vi gör det efter arbetsintervjuer, i CV, i annonsanalyser och så vidare. Nu tänker jag så här. Nu ska vi se om jag är tillbaka i bild. Det är du, Mikaela. Det är jag. Vad bra, Linda. Då öppnar jag upp för lite frågor och tankar och funderingar. Finns det något i chatten, Linda? Ja, men det gör det. Dels började Julia med att skriva att corona har ju verkligen gett oss möjligheten att få tiden att reflektera. Och det kan vi väl hålla med om. Sen är det ju bra då, som du beskriver, att det ska vara en medvetenhet i det. Det är det som skiljer reflektion från bara tankar. Att vi funderar på vår situation, det gör vi automatiskt. Men när vi gör det medvetet, när vi lägger den här extra energin på att ta in våra känslor. När vi lyfter in det här medvetandet i tankevärlden, när vi faktiskt reflekterar på riktigt, så blir det så otroligt mycket mer kraftfullt. Men jag håller med, under coronan så har vi fått, många av oss fått möjlighet att reflektera mer i vår vardag. Sen hade vi lite, vi hade Anna-Lill som skrev att hon har reflekterat tidigare. Och en liten fundering kring hennes själv var att hon började fundera på varför hon reagerar i olika situationer. Och hur hon reagerar, vilket då konstaterades att hon hade personlig högkänslighet. Och att ha lärt sig agera ut efter det då. Så då skapade hon ju verkligen en medvetenhet som hon tar lärdom av. Verkligen, och det är kanske framförallt om man är högkänslig, otroligt viktigt att man läser de här redskapen för reflektionen så inte de tar överhanden. Och att man då, när man reflekterar, är medveten om syftet med reflektionen. Att man inte gör det för att kritisera sig själv, utan för att skapa balans, ordning och struktur i sitt tänkande. Och Jennifer skrev att hon har tidigare, får hon alltid, hon får hög ångest efter intervjuer. Och då nämnde hon att reflektion kanske kan hjälpa henne. Och vi hade en liten chattdiskussion om medveten reflektion då, när du var inne på det. Sen skrev hon att hon har ju råkat göra lite omedvetna reflektioner under seminariet och kom på saker som hon har glömt om sig själv.
Ja. Så då så skrev jag att då är hon ju inte omedveten längre, utan nu är hon ju medveten. Precis. Och det finns faktiskt ett tredje synsätt hos Freud. Han pratar faktiskt inte bara om medvetenhet och omedvetenhet, utan han pratar om förmedvetenhet. Och det är där hon har befunnit sig. Det är ett mellanrum mellan att du är medveten om någonting och att du är omedveten om det. Det är en kunskap du har glömt att du har med dig. Men den ploppar lätt upp när du kommer i kontakt med andra situationer som liksom kan kopplas till det här minnet. Och det är väl precis det som har skett. Man gillar i våra tänkande så är det bra. Om man har en händelse som man verkligen vill komma ihåg och reflektera över senare. Att man försöker förknippa den här händelsen med så många sinnen som möjligt. Du kanske är på ett lunchmöte med någon. Du har en arbetsintervju samtidigt som ni äter. Du äter någonting väldigt gott. Kom ihåg smaken av det du åt. För då kommer du kunna komma ihåg hur intervjun gick så mycket, mycket enklare. När du stoppar in och du åt banankaka. Tar du banankakan när du ska reflektera. Så kommer den här smakförminnelsen att aktivera igång minnet av den här händelsen. Eller om du ska gå på en arbetsintervju och du vill komma ihåg den. Ja, men du sprider en parfym på dig, på handleden. Och så luktar du lite innan du går in. Och sen när du kommer hem och ska fundera över, reflektera över hur det här gick. Lukta på parfymen så aktiverar du flera olika minnesbalkar i hjärnan, i vårt hjärnsystem här. Och ju fler minnesbalkar vi kan aktivera ihop med en händelse, ju lättare och ju närmare händelsen kommer vi när vi reflekterar över det. Så bjud in smak, syn, hörsel, lukt. Alla våra sinnen och känslor såklart. Spännande. Håkan skrev också under seminariet att tänka på nästa intervju är väl som att ge upp. Är det inte bättre att tänka på att varje intervju är som den sista? Nu vet jag inte riktigt hur han resonerade där riktigt. Men jag tänker ju att det är jättebra att tänka på den intervjun som man har varit på. För om man inte går bakåt så kan du ju inte lära dig någonting. Om du bara ser framåt hela tiden så får du ju inte med dig kunskaperna som du har utifrån tidigare erfarenheter. Så att jag tänker nog snarare att om vi lär oss av det som har hänt så kan vi fokusera på nutiden och bygga framåt. Så självklart ska du inte bara fokusera bakåt. Du ska plocka ut de delarna du behöver i ditt agerande tidigare. För att du ska kunna bygga bättre framåt. Det var svar på hans fråga. Ja. Och Julia skriver här att tack för ett jättebra seminarium. Och så skriver hon. Jag vill säga att jag reflekterar varje dag genom att jag börjar min morgon med att skriva tankar och känslor i en anteckningsbok. Ibland skriver jag även ner vissa tankar och reflektioner innan jag ska sova. Och då är det någon som säger vilken bra idé och rutin. Fantastisk idé och rutin. Heja, fortsätt, det är jättebra. Och Anders skriver att ibland behöver det inte vara så krångligt. Såklart man tar emot motgångar etc. med känslor och så. Men om en intervju gick dåligt är det viktigt för mig i alla fall att inventera vad jag sagt och göra någon slags ändring i det som ska komma vidare. Ja, och det är ju reflektion. Ja, det är reflektion. Absolut. Jättebra. Det är ju så vi lär oss framåt och det är som sagt det är syftet med reflektion. Ta lärdomar och jag tänker att alla människor, alltså vi har något inomboende hos oss allihopa att vi drivs av en vilja att vilja framåt hela tiden. Oavsett vad det är vi vill framåt i så vill vi framåt i något. Och för att komma framåt så måste vi ta med oss det som har hänt. Och sen hålla fokus och mindset så att det blir positivt för oss. Och våga vara kritiska mot oss själva. Alltså det här med kritiskt tänkande. Inte bara reflektera över vad som... Utan våga liksom analysera lite sig själv. Viktigt. Jätteviktigt. För det är så att ingen av oss kan vara bra på allting. Vi gör ju fel, alla gör fel, jag gör fel varje dag. Det gör vi alla. Men vågar vi stå för att okej, ibland blir det fel så får vi en balans. Och jag tänker att det gör oss till ganska ödmjuka som individer. Att vi blir mer ödmjuka när vi kan hitta den här balansen i oss själva. Och det tror jag är väldigt viktigt för att man ska må bra helt enkelt. Må bra i själen. Att det är okej att ha
svagheter. Det är okej att ha styrkor. Hur får jag dem att bli balans? Mm. Verkligen. Kristina frågade också om du fick träningsvärk när du var ute och sprang första gången. Eftersom du ökade dina 200 meter ganska mycket. Ja, jag hade en fruktansvärt träningsvärk. Jag kunde nästan inte gå på en vecka. Men jag var ändå ute och sprang 2 dagar senare. För träningsvärken fick stå som underordnad för den adrenalinkick. Alltså det här må bra-känslan som jag fick när jag pushade mig själv till någonting som jag trodde var omöjligt. Och faktiskt besegrade min egen inställning och min egen tro på min egen förmåga så mycket. Så träningsvärk hade varit, men den tar jag med glädje. Mm. Det är väl lite som syftet, att våga pusha dig själva, våga få lite träningsvärk. För att det kan ge en så mycket tillbaka. Så är det ju. Och desto mer vi tränar, desto bättre brukar vi bli. Yeah. Om vi reflekterar emellan. Ja, yeah. Så reflektera mera helt enkelt. Yeah. Det är mitt för dagen. Och de har en liten diskussion här om högkänslighet som en deltagare berättade om att hon hade fått eller hade. Och då var det någon som frågade vad det var. Kontra överkänslighet. Så det är en liten chattdiskussion. Jag tänker de får hålla det där. För det är egentligen inte det vårt seminarium handlar om. Nej, det får vi ta på seminarium. Ja, precis. Absolut. Så, det är nog ingenting annat i chatten just nu. Som rör själva seminariedelen. Men då tacka dig Linda för att du har hängt med mig i chatten. Varit min wingmate idag. Och sen får jag tacka alla deltagare som har varit med oss och lyssnat. Jag hoppas att ni har fått med er någonting ni faktiskt kan använda er av. Både i privatliv men också i väg mot anställning. Får jag bara säga en sak kring det här med högkänslighet. Att högkänslighet innebär ju att man tar in väldigt mycket intryck i hjärnan och reflekterar mycket mer över det man upplever. Så det handlar om att man reflekterar mycket mer. Och det har ju mycket med reflektion att göra. Mm, visst har det det. Så det hänger ju väldigt mycket med högkänslighet. Högkänslighet är ju... Man kan se det som en förbannelse. Jag får säga, men det kan bli, man måste jobba ganska mycket med sig själv. Men det är också en superkraft. För att du blir så otroligt medveten om människor runt omkring dig. Deras uppfattningar ofta. Om händelser. Du blir ganska känslig för att ta in andra människors känslor och tankar. Men det kan också bli en superkraft om man får rätt hjälp att lära sig att hantera sin högkänslighet. Historiskt sett, nu är jag arkeolog i botten. Och historiskt sett så har man sett att sådana här människor. Man har kunnat utläsa i olika skrifter och även i olika gravformer som har varit högkänsliga. Man har kunnat se det i materialet, framförallt då dokumentation. Att de har ofta de viktigaste platserna i samhällsstrukturerna. För att de har den här gåvan som det faktiskt är. Om man lär sig hantera. Mm. Vad bra. Vi säger ju tack till Mikaela självklart. För ett fantastiskt intressant seminarium. Jag tror att alla har mycket att reflektera över just nu. I våra olika... där vi befinner oss. Superbra Mikaela. Verkligen grymt bra första seminarium måste jag ju säga till dig då. Så det kan ju du få och det är ju ett litet delmål som du har haft. Så att, grattis, fira. Nu ska jag reflektera över det här och må gott av det här resten av dagen. Ja, det tycker jag. Och vi säger tack till alla som har hängt med. Tack så mycket för idag. Ja, tack själv. Vad trevligt. Tack. Tack Linda och Mikael. Tack. Tack så mycket, tack. Tack, hej då. Tack, hej då. Tack så mycket, hej då. Tack själva. Tack.